Hej på er och varmt välkomna tillbaka till min kanal. Idag är en väldigt spännande dag. För det första så är det onsdag, det är den 19 juni. Och idag ska vi faktiskt försöka göra om lite här hemma. Vi har ju två förråd, vi har ett i källaren och ett här uppe. Och de är lite kaos. För när vi flyttade in så blir det att man belamrar liksom och det hamnar grejer där och sen blir det mer och så köper man mer och så vidare. Så vi har lite saker vi behöver slänga och sen har vi lite saker som vi behöver göra om så att vi får plats mer både där nere men också här uppe. Så som sagt, tanken är att vi ska börja där nere och liksom se vad kan vi spara, vad ska slängas, vad behöver liksom tas bort. Och vad sen här uppifrån kan vi gå ner med som vi inte behöver alltid. För sen är tanken då att vi ska ta bort lite hyllor eventuellt och sen köpa ett annat hyllsystem på Clas Ohlson tror jag vad de hade. Och alltså jag är så taggad att äntligen få Joni lite och känna att nu gör vi någonting bra för lägenheten för att det liksom ska bli bättre plats med liksom känsla där inne och känna mer att det känns bra, det här känns mer som hemma. Så nu håller jag på att kolla lite på datorn möjligheter till att hyra släp och också liksom hur våran tidsplan kommer se ut. För nu är klockan lunch egentligen. Klockan är 12, den är lunch. Klockan är lunch. Så vi får se hur mycket vi hinner. Jag vet inte om vi hinner med allt idag, men planen är att försöka hinna med allt. Så det här kommer bli riktigt kul. Jag är riktigt, riktigt taggad. Vi har ju ett Circle K som ligger nära som vi kommer kunna hyra släp på lite. Och som tur är idag så har vi faktiskt uppehåll. Vi har haft mycket regn det senaste. Och väldigt sol och regn blandat kan man säga. Så alltså, jag är så taggad på att äntligen få i ordning där. Så nu hörni, nu kör vi igång. Ja, det har ju blivit en dag två på den här vloggen och grejen var den att dagen blev inte alls som vi hade planerat igår för att vi var ju nere och hyrde släp men direkt efter det så visade det sig att någonting med min bil gör att vänsterblinkersen i släpet inte funkade. Och vi tänkte vi tar det säkra före det osäkra. Så vi lämnar tillbaka släpet och struntade i och rensade nere. Så vi var och köpte i alla fall hyllor till förrådet här uppe. Och jag har småbörjat lite. För jag tror att det här kan bli bra. Men som sagt, vi kan inte ta tag i vårat förråd i källaren än. Eftersom att vi inte kunde slänga något. Tyvärr, men min pappa ska komma och hjälpa oss någon dag framöver. För vi har ju släppt där, så egentligen hade vi inte behövt låna. Men vi hade hela dagen framför oss och liksom vi var lediga och det passade så bra. Så att, ja. Men, sånt är livet. Så jag har småbörjat och jag ska visa lite det jag har gjort. Så jag tänker att vi kikar på det nu och sen så kör vi igång. Och sen så förhoppningsvis hinner vi klart. Eller ska hinna klart med det här förrådet idag. Så vi kickar igång igen. Nu kör vi. Så där, då är den tömd i alla fall. Jag tänker vi lämnar det uppe så länge. Så tar vi det sen. Men nu är den här tömd i alla fall. Så det känns skönt. Så vi ska försöka slänga den här också. Eller ta ner i källaren. Vi har inte bestämt den. Men tanken är ju då att de hyllorna ska stå. Här. Upp. Den är lite högre. Den går ju typ upp till
Den är 190 cm typ, så den går ju typ upp dit. Och sen eventuellt om vi ska ha en här också. Okej, så än så länge ser det ut så här. Vilket är sjuk förvandling. Vi har börjat lite med att få in tvättmaskin. För det här är en sån här resetvättmaskin. Tvättmaskin, ja. Och jag orkar inte ta ner den i källaren. För de gångerna man väl använder den så känns det så himla segt. Jag ska gå ner och hämta den. Så den får vara kvar här. Så vi har liksom satt den översta hyllan så den passar in perfekt över. Så den går in utan problem. Så ja och nej. Jag tänker att vi får se vad som händer. Det är fortfarande lite stökigt och rörigt här uppe. Men jag har ju satt in typ alla grejer i gästrummet. Så jag tänker att vi börjar så får vi se hur det går. Jag är faktiskt taggad för att det här rummet har varit ett sånt där ångestrum. Där liksom ingenting känns bra och det är bara kaos och man bara slänger in saker och nej. Så jag tänker att vi drar igång. Minnet tog ju slut tyvärr, självklart när jag håller på här. Men så här långt har vi kommit nu. Så det börjar ju ta sig. Skulle det blivit en timelapse på det här var ju tanken, men det gick inte så. Men jag tänkte att vi fortsätter lite så får vi hoppas att den håller kameran nu så får vi se. Bästa lösningen, men jag kan gå in här och snurra och ha mig och det känns så skönt, det känns så gött. Men åh hörni, alltså det är så gött att ha det färdigt, alltså riktigt gött. Och nu är klockan typ 1:30. Jag fick något i ögat när jag rensade, så jag vet inte vad det är, så jag ska gå och skölja ur dem tror jag. Hur som helst, det var egentligen det jag hade tänkt för den här videon. Men tack snälla för att ni har tittat på den här videon. Jag hoppas att ni tyckte den var kul. Jag tyckte den var väldigt rolig att göra för att det är någonting som jag vill ta tag i länge. Som äntligen blir av liksom. Så det känns asket. Så ja, vad säger du Kira? Ja? Så tyst. Hur som helst, jag hoppas vi ses snart igen kompisar och tack för att ni har tittat på videon. Om ni gillar den, tryck like och prenumerera gärna så ses vi snart igen. Hej hej!